Nu ska jag ge ett riktigt bra tips på en grön super smoothie som jag har hittat. Mixa ihop följande ingredienser. Päron eller äpple. Ingefära. Jag tycker om hetta så jag tar gärna rätt mycket ingefära. En avokado. Jag använder en färsk men det går givetvis bra om du har frusen i tärningar. Det är bara att lägga i mixen. Ett hel salladsuva och sån här romansallad. Choppa ner det och lägg ner i mixen. Jag valde att ha lite fryst mango men det går lika bra med andra frysta bär. Pressa i lime. En hel lime. Och även en hel citron. Sen tillsatte jag lite vätska i form av vatten. Men det går givetvis bra med någon form av juice. Man vill ha lite mer sötma. Eller någon annan typ kokosvatten. Sätt på locket och mixa det här till en slät smoothie. Kolla in vilken fantastisk färg. Den är helt underbar. Grönt är skönt. Servera den här direkt. Som en jättegod frukost eller en lunch. Om du inte vill äta den direkt så spara den i kylen. Och servera den senare. Lycka till! Jag kommer direkt från ett skönt lunchpass och mixa ihop den här härliga smoothien. Ni såg ju enkelt det var. Perfekt lunch eller som en riktigt bra start på dagen. Dra i lite chili om du vill ha lite mer hetta eller lite mer ingefära. Så himla god och så himla enkel. Skål, ha en fin dag!